presentation, och det är Olle Boström, 21 år bara, det är näst yngsta idag. Vi har en 20-åring också. Mm. Olle kommer från Fotografiska restaurangen i Stockholm. Där har han då en bra läromästare. Ja, han tävlar med Simguskviga med sitt eget talg. Och det kommer från en gård på Eymunds gård som ligger på Gotland. Olika texturer på rotselleri med ingefära och hasselnöt. Ser vi väldigt tydligt idag. Johannes mat, mycket broccoli hade vi här. Vi kommer få texturer nu, olika varianter på rotselleri. Vi har haft innan idag på förmiddagen hade vi broccoli också. Lök. Ja, lök. Det är lite intressant, och jag personligen tycker det är väldigt trevligt att äta så. När man får en ren, rak smak genom hela måltiden. Lite olika, framförallt texturen, att det är frasigt, att det är samma grund. Syrat och krispigt och krämigt. Man har verkligen tagit vara på hela broccolidjuret. Ja, men det är fortfarande rätt ofta så slänger ju många broccoli i skälken. I Stockholm gör man det. I Skåne har man alltid ätit upp allting. Så. I Skåne får vi bara äta rover, så vi äter allt. Ja, men det tar sig, alla blir lite bättre på det där. Det är lite intressant att Olle, han har ju liksom nämnt en annan av killarna som tävlar här idag som en förebild. Och det är Lukas Ottosson som tävlar senare i hit 3 som han har sagt. Nej, Lukas är där. Förlåt. Ja, han är sist ut i detta hitet. Och det är rätt ovanligt att en semifinalist har en annan som förebild. Men det tyder ju på att Lukas är, även han är en väldigt duktig kock, och att Olle har bra förebilder. Olle har Paul Svensson som också sitter i juryn som en förebild. Mm. Så att det är bra läromästare, och det är viktigt. Ska vi gå bort till Olle och titta lite vad han hittar på? Vi ser ju här på storbilden att han lägger för fullt. Och det ser ju bra ut. Lugnt, harmoniskt. Ja, nu hamnar vi. Olle har ju då lite drygt 5:40 kvar, och han har jobbat med ryggbiffen här ifrån Kvigan, och den är enbärstekt ryggbiff på Simbuskviga. Rökt talgsmör. Han har liksom valt att göra en liten egen tallrik av rotsellerin, vilket är jättesmart när man ska behålla värmen. Precis som vi sa innan, det är väldigt, väldigt många lägg. Tar du rygg på mig, Anders? Det känns jobbigt när du är så långt bak. Nej, men jag det här blir jättebra. Rotsellerin är smörbakad, hasselnötter, en hasselnötskräm, rivna hasselnötter och en hasselnötskräm, sockerfriterad ingefära och en pisto på basilja, råpicklad rotselleri med krispiga rötter och steksky. Ja, det här ska bli smarrigt. Mm. Olle har inte tävlat så mycket heller innan, utan kockelev, årets kockelev 2014, en guldmedalj där, och det är väl oftast genom de här första tävlingarna som man får lite blodad hand och vill köra vidare och ta sig upp i de olika tävlingsformerna. Och årets kock är ju det svenska mästerskapet i matlagning, så att till slut, om man tävlar i mat, så är det här man vill hamna. Så nu har Olle chans då att ta sig vidare till finalen den 2 februari i Malmö. Han ska bara få till den här rätten så är det klart. En härlig annorlunda uppläggning, vilket är trevligt. Vi har sett rätt många cirkeluppläggningar som det kallas. Och den är också rund i och för sig, men han håller det kompakt, vilket kommer då garanterat att värmen är något bättre. Sen jobbar han ju med två parer här. Han kommer lägga det här rökta talgsmöret. Jag läste på lite innan. Och det här rökta talgsmöret gör han som en emulsion. Alltså tänker som en typ av en BNS. Fast han smaksätter det med talgsmöret. Det kommer bli superhäftigt. Och sen har vi den sky här i den andra kokotten. Ja, och det är just det du säger med talgsmöret. Det är ju en spännande lösning att man kan använda, när man gör emulsion, att man kan använda andra sorters fett för att göra själva hopslagningen. Mm. Nu kommer den lilla kvigan på. Saftigt och fint ser det ut. Det är bra. Jag vet, snyggt. Och det har levt ett fint liv, den här kvigan. Exakt 3 minuter har Olle kvar nu innan 14 tallrikar ska stå klara. Och här ser vi då att Olle har valt att jobba med en övervärme.
Och som vi nämnde tidigare så får alla kockar som tävlar idag ta med sig vad de vill in i köket. Utrustningsmässigt, värmerier, det finns inga begränsningar. De har fått en lista på hur köket, en ritning hur köket ser ut, och de måste hålla sig inom sitt kök. Och de har fått en spec på hur mycket ström det finns i köket. Så det måste de också då klara sig på. Men annars är det inga begränsningar. Och det kan och är ju då rätt bra att ha värmeri. Eller övervärme så att maten håller sig lite varmare. Här får vi en liten härlig... Det är det här talgsmöret som han har kört upp i sifonen efter han har emulgerat det. Det är helt otroligt imponerande. Han är 21 år. Och du jobbar så lugnt och harmoniskt. Tänk er själva, man hade varit, jag hade varit hur stressad som helst om jag hade stått där. Och jag är ju nästan dubbelt så gammal som dig. Mm. Ja, det är häftigt att se. Vi har en härlig framtid framför oss. Jag tycker det är värt en applåd. Ni får vakna till lite här. Killen är grym. Vi har 1:48 kvar på ordinarie tid. Vi nämner det igen. Efter ordinarie tid har vi 59 sekunder, lite bonus. Som vi bjuder på idag. Mm, totalt har de haft 3 timmar på sig. 1 timmes prepp bakom. Sen får man komma in här och köra 2 timmar och 59 sekunder. Och bilderna som skickas in, de har vi och tittar på. Som Olle själv har presenterat då, med fotograf. Och den bilden sitter ju också jurymedlemmarna med och tittar på när maten kommer in. Och det ska överensstämma presentationsmässigt. Nu har vi exakt 1:07 kvar. Och det är då man måste bli färdig med tillbehören. Många kockar använder sig då av kannor eller små kastruller. Serverar såsen till juryn. Bara för att man ska kunna få en stor mängd sås som jurymedlem och verkligen smaka. Och allt detta måste vara färdiglagt. Ingenting får läggas efter. Man har sagt till Ulrika som är metodjury. Säger man att det är färdigt så måste man släppa allting. Då får man inte lägga på någonting mer eller göra något. Ulrika har också under de här 3 timmarna som de har jobbat, har hon haft koll på hur de jobbar i köket. Vad gemis som plast de har haft med sig. Och renlighet, handlaget och hur de får fram allting i tid som sagt. Det är 5 punkter som Ulrika tittar på i köket på varje kock. Och de kan få 30 poäng kan de få av Ulrika, och det är väldigt viktiga de poängen. Så man får inte slarva med hygienen, handlaget eller ordning och reda, missanplatsen. Det ska vara snyggt och prydligt hela vägen. Ja, då börjar vi närma oss. Det är ett par sekunder kvar. Han är snart inne på sin 59 sekunder. Vi drar oss tillbaka. Olles tid ticka. Vi ska passa på att på ett seminarium 13:30. Det är inte så långt bort. Om 15 minuter så har vi ett seminarium i seminarierummet där borta. Man går igenom öppningen där. Och då är det Christian Hellberg, Årets Kock 2001, som pratar om att ha världens jobb. Det här kommer, alltså det, hade jag inte jobbat här nu så skulle jag lätt gått och tittat på Hellberg när han pratar om det. Det kan ju inte bli annat än sjukt spännande. Och han gör det tillsammans med Annika Brickfeldt från Elite Hotels. Så det är alltså 13:30, så nu hinner vi se den här presentationen och sen så kan ni springa bort där. Och en stor applåd för Olle som lämnar in där. Olle klarar sig gott och väl. Han, men de ligger på gränsen där med de här 59 sekunderna, det är spännande. Men det är ju uträknat det, för att det ska vara så varmt som möjligt, tror du inte det? Ja, nu får vi en härlig... Kviga. Köttkniv. Det har också varit lite olika presentationer, lösningar genom åren där man då ser kreativiteten är även utanför själva matlagningen. Det är porslinet och det är apparerna och det är allting runt omkring. Så där har vi nu en fantastiskt fin köttkniv och där kommer då kvigan in. Kvigan. Jag måste läsa på den sen för det är enbärstekt rygg. Ja, och så har vi då, det är inte så ofta man skriver det på meny, kviga. Nej. Vad skriver man? Skriver det är nötkött. Lite, ja, eller så oxe. Oxkött eller det nötkött, ja. Det rökta talgsmöret är det som är apar. Ja, och en stekskiva har vi nog också apar. Ja, bra. Ja, bra. Hit. Ska vi se, ska vi få det? Stekskiva också, jag tar. Får vi en mick och den ska du hålla nära.
Så. Eller typ i munnen räcker. Så. Ja, det är bra. Hur det känns bra. Det? Ja, men det känns bra. Det är lite skillnad att stå på jobbet än att stå här med massa folk. Men jag är nöjd. Tycker du att det påverkar mycket att det är folk som är framme och hänger och visst och tjatar? Nej, det kan väl inte folket, men nytt kök, nytt kök. Vad tycker du om från din original tanke? Är du nöjd med det du har fått fram? Det är jag nöjd med, ja. Och hur kom du fram till det här? Jag har varit lite i kontakt med han Odd Norman då på Imundskog på Gotland. Och sen så gjorde jag ett gästspel med Lukas i somras och då använde du köttet och då kom jag att tänka på det. Fan, det här har varit roligt att göra med. Jag är från Gotland också. Så. Spännande. Vill du ska hälla det här på eller hur vill ja, du ha det? Ja, köttet. Mm. Och vad är det här för sky som jag? Är det bara en steksky eller hur ja, var det? Ja, en steksky. Mm. Hur har du gjort den då? God kalvfond från början. Som bara stekt ur paryrerna. Tomat, timjan, vitlök. Ja, inget special, så. Har du någon fett i den mot slutet eller är det paryr, alltså ryggbiffsfettet? Ja, det är lite av det ryckta talgsmöret i på slutet i såsen också. Oj, Anders vill ha mer så. Anders älskar sås. Snål du var. Ja, han smörjt in läpparna resten av dagen. Och den också, ja. Och den här får man inte missa. Men du, det här idén som du har när du gör det som en liten tallrik eller som en pjäs liksom med rotceller in. Hur kommer det sig att du kom på den idén att jag lägger allt för att hålla värmen eller? Jag funderar på vad man ska ha för form, men det är rätt fint att ha rotcellerns form liksom. Och sen tycker jag det är väldigt gott när man har skalet kvar eller så. Den har du bakat i ugnen, va? Eller gjorde du? Ja. Sen hade du timjan och smör på, ja, eller? Precis. Ja, precis. I aluminiumfolie bara. Mm. Tills den har blivit mjuk eller hur? Egentligen så ska man baka den lite lägre och nu hade vi inte så mycket tid. Så jag bakade den på ganska högt. Men... Och sen har du med här då? Det är en kräm på hasselnötter, va? Ja, på hasselnötter. Det är rostade hasselnötter uppe på. Pisto på persilja. Tomater är också i. Och böjebespenater också. Mm. Picklad rotselleri. Och sen så är det då crustet, där då rötterna som jag friterat. Och sen så är det sockerfriterad ingefära och persilja som jag blandat upp. Jaha, det är inte så hetta i det. Ja, men så att det ska hända någonting. Väldigt intressanta smaker. Det här, den kombinationen var ju riktigt häftig. Det ser ut som det till i munnen. Ja. Det är liksom mycket smaker som växer fram. Som ett gott vin. Du beskriver din matlagningsfilosofi att du vill inte krångla till det för mycket. Det kan ju upplevas som att man står här och tittar eller sitter hemma i soffan att det är lite, om man kallar det krångligt. Ja. Men kan du utveckla det lite, vad du menar? Ja, men det är väl oftast svårare att göra en rätt med så få ingredienser som möjligt men ändå passar bra ihop. Att man inte har massa olika komponenter. Mm. Så det är väl det jag försökt hålla mig till. Ja, bara ett par smaker liksom, och sen jobbat mycket med dem. Det är det vi ser. Vi har pratat om det idag hela morgonen. Det är det vi ser som är rätt tydlig, om man kallar det trend, att hålla det, den linjen du gör, raka smaker, få ingredienser, fast det ser väldigt mycket ut. Så att det ser nog krångligare ut för de som står och tittar än vad det egentligen är. Men samtidigt så är det, kan jag väl tolka som att du menar också att det är raka smaker, som är, alltså det är det enkelheten också. Teknikerna finns där ju och det finns ju alla de här med sifonen och hur du tillagar maten. Det är ju hög teknisk nivå på det också. Så att, ja, jag är väldigt imponerad av den här rätten. Nötköttet, har du jobbat med det innan? Du var det på gästspelet, du kom i kontakt med den. Ja, precis. Jag är ganska bra vän med Lukas. Så de har ju, han har ju kört det jättemycket, så det är så jag har börjat köra det. Men hur funkar det när ni skriver kviga? Det är ju inte vanligt att man skriver det på en meny. Nej, de har, på e-mail så har de bara, de kör kvigor. Det, de tycker att det är det bästa. Så de har bara kvigor. Sen så har de ju andra också som de slaktar, men där de säljer sitt eget namn, det är bara kvigor. Jag vet inte om de har brandat Simgus, har de det? Alltså som sitt eget trademark? Ja, det tror jag. Det är en kostning av fem raser, ja, är det väl? Ja. Angus, Hereford, Charolais. Jag kan inte exakt vad det är, men jag tror de har det. Ja. Jo, det är det. Det är fem raser som de har kostat. Det här måste vi gå vidare med. Mm. Det är väldigt intressant för att det är ett superhärligt kött. Ja, jag tycker det är jättegott. Och sen så med skummet är att, alltså kappan är skitgod. Sen tänkte jag att det är gott stekt, men sen så vill jag ändå göra någonting roligt med det. Mm. Den kappan.
Man får den här goda biffen, ja. Biffsmöret. Och även stekt biffen är det fettet. Väldigt gott. Ja, för att vara din första tävling i den här formen så är det ju imponerande. Du får sätta dig ner och vila och Då är det tillbaka. Så ses vi lite senare. Tack för jobbat. Tack. Väldigt god mat. Tack.